Det är nästan jämnmuret faktiskt. Jag tror det kommer att bli däcksmatt inom en kvart ungefär. Det är väldigt salt här i köttet. Det är salt. Skönt. Köttet. För torra köttet var väldigt salt. Salt, ja. Men det är väl meningen, man ska överleva saltkött. Ja, men det är väl också för att det inte ska bli någon bakteriell tillväxt eller någonting i dem. Det är ett sätt att vara säker på att det är bra torkat och bra konserverat. Man kan inte ha sånt här kött annars. Nu såg jag något ljus borta av horisonten som blixtrade till. Men det var nog någon blixt. Ja, det tror jag också. Jag tror inte det blir några ljus från några andra lodgefjäll som man kommer att se här. Nej, här finns inga lodgefjäll. Jag är inte heller säker. Jo, men det måste det ju ha varit. Alltså, hur elektrifierade de här byarna var efter stränderna? Ja, det tror jag. Stränderna, ja, här, åker, ja, efter hela vägen där vi... Jo, så, de har säkert elektrik. Ja, men de här tjejerna som bar den här veden exempelvis. Mm. Den måste ju användas för någonting. Laga mat. Ja, förmodligen. En stor väg, om du ska se att de har elektricitet ute för den där vägen. Bosätts där, de var ju nybosatta också. Mm. Bosätts är lite nytt om det inte finns. Det gäller tror jag knappt. Men vad är det? Kommer lite mygg. Ja, du har inte satt på någonting. Jag tog lite myggbolla på mig. På benen. Jag tror inte det kommer bli svettigt i natt. Det har nu blixtrat jättemycket då. Ja. Det blixtrar uppe bland månen. Det är lite, vi ryggar ju tillbaka på sådana här lägen lite upp på ett kulle med ett träd. Det här är ju perfekt för oss kan man slå ner på. Ja. Jag kan möjligtvis hoppas på att det mesta av åskan här det är urladdningar på väldigt hög höjd. Det är väldigt sällan det når marken för atmosfären är så hög så att säga. Men visst antänder det ju liksom saker och skadar skog och annat också här. Ja, men jag slår ner i första hand i trädet här. Där du har ditt tält. Ja, jag sa den nog för jag är så på sidan då, lite grann.
Det behöver ju inte vara så, för jag menar, det är ju i marken som... Men om jag ligger på gummimadrassen så klarar man mig definitivt.